Hej! Investment AB Spiltan startade som en aktieklubb för 30 år sedan. 1997 blev vi ett professionellt investmentbolag och en av de första investeringarna var ett bolag i Tjeckien som gjorde klädsla till Skoda men även hade hattillverken Fesco. Och då var det naturligtvis att vi på våra årsstämmer hade, alla i styrelsen hade den här trevliga fesen. Det var till och med så att Dagens Industri på baksidan när vi sa att vi skulle bli med som Warren Buffett, ja då hade de med våra hattar. Och det var ändå en del som tyckte det var det för konstigt gäng. Och vad var nästa steg då? Ja, det var givetvis att ta fram en egen Spiltan-hatt. Och den såg ut så här. Och den här var ju jättebra, varm och skön. Och speciellt när man skulle åka snabbt i motorbåt, då tyckte aktieägarna att det här var en jättekul idé, för den flög inte bort. Men vi hade ett problem med den här hatten. Den var lite för varm för sommaren. Så därför tog vi fram den här hatten då. En Spiltan-hatt med Spiltan på sidan här. Och man hade så här. Och där var ju finessen med den här hatten var att man kunde vika ihop den så här. Och sätta den i bröstfickan. Vilka några tyckte var en bra idé. Men jag som vd tyckte att den här Spiltan, det var lite för litet på den hatten. Så därför klagade jag på det. Och de som tog fram hattarna, ja, de tog fram den här hatten istället. Och där är ju problemet då att min hustru inte riktigt gillar det. För att jag går omkring med Spiltan piqué, Spiltan t-shirt, Spiltan kasse och den här hatten. Så den har jag inte fått ha på mig så mycket. Och till slut då, den sista hatten. Det är våra fantastiska portföljbolag Paradox. Som tog fram den här hatten inför en lansering de gjorde av sitt nya spel Stellaris. Ett rymdspel. Och då skämtade de lite grann det här med Trump. Och de sa istället för att, och det, istället för att göra USA great again, make space great again. Och då har vi här då Stellaris, vi har Paradox och vi har Spiltan på baksidan. Tack så mycket.